Hej! Ni kollar på Lek med oss. Idag ska vi göra roliga glassar i lera. Och den röda pandan Puckins ska hjälpa till. Då kör vi! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag har jag med mig en låda med massa roliga saker. Så vi kan göra massor av olika glassar i lera. Ja, men vad roligt Puckins. Då kör vi igång. Allt det här fanns i paketet. Oj, vad mycket det fanns. Ja, visst fanns det. Den här blå kan man använda när man ska göra en glass. Den här är om man vill göra en kaka. Och den här används om man ska göra en sandwich. Som en glasskaka. Och en kattform. Åh, vad söt katten var. Den var jättefin. Och här har vi en form som är som en stjärna. Om man vill göra en glass som blir som en stjärna. Och i den här så kan man göra som mjukglass. Och det finns olika mönster att välja på. Och i den här kan man göra som strössel. Så man bara vevar på den. När man har lagt i leran så kommer det ut små strössel. Och här har vi 3 stycken glasspinnar i olika färger. En glasstrut. Och här under finns det lite dekorationer om man vill göra dem. En till glasstrut. Lite figurer. Och ännu mer figurer. Och här har vi en kavel. Som man kan kavla med. Massa lera. Och här finns det lite kort. Med exempel på vad man kan göra för glass. Oj, vad många fina glassar man kan göra. Men vi börjar med den här. Det tycker jag blir jättebra. Så då ska vi säga vilka färger vi ska ha. Rosa. Och sen ska vi ha vit. Vi måste städa undan lite först till vår plats och göra glassen. Så nu ska vi börja att göra strösselglassen. Vad roligt! Ja, så vi ska bara rulla ihop leran och sen så ska vi trycka ner den i strösselmaskinen. Och vi gör det 2 gånger för jag tror inte allting får plats på en gång. Vad spännande! Så det kommer alltså komma ut strössel. Titta, det kommer ut strössel! Vad fint det blir! Ja, vad roligt! Massa olika strössel. Så vi gör lite till. Ja, nu kommer det ut ännu mer strössel. Vad häftigt! Så här har vi massa strössel som vi ska göra till en glass. Och då ska vi lägga ner den i den här. Och så måste vi ha en glasspinne också som får vara grön. Vad mycket strössel det blev. Ja, visst blev det. Jag undrar hur glassen kommer se ut när den är klar. Ja, vi får se när den är färdig hur den blir. Så då ska vi bara lägga på glasspinnen och sen ska vi stänga. Så ska glassen bli färdig. Vad spännande! Undrar om den ser ut som på bilden. Så nu är den strösselglassen färdig. Den var inte lika fin som på bilden, fast den var fin ändå. Den blev mer platt. Ja, då har du rätt i Puckins, men den var ju fin ändå. Ja, nu tycker jag vi gör en till glass. Okej, vad ska vi göra för glass nu då? Då ska vi göra den här stjärnglassen. Vilka färger vill du ha i den då, Puckins? Jag vill ha röd. Och sen vill jag ha grön.
Okej, och en sista färg då? Vad ska jag ta då? Jag vill ha orange. Det blir bra. Så då ska man använda den här och trycka ut färgerna. Vi börjar med orange. Kan vi ta grön sen? Absolut. Då tar vi grön. Och sen röd. Vilken färg vill du ha sen då, Puckins? Jag vill ha orange. Okej, då ska vi fixa orange. Och sen vill jag avsluta med grön. Då gör vi det. Spännande att se hur den här glassen blir. Wow, vilken häftig glass. Det ser ut som en isglass. Åh, nu ser man att det är en stjärna också. Jag tycker den var jättefin. Ja, visst blev den fin. Vad vill du ha för glass nu då? Jag vet inte riktigt. Men jag tror jag vill ha den där som ser ut som en stor kaka. Okej, den som är som en sandwichglass. Då ska vi ha den här formen. Vilken färg vill du ha då? Jag vill ha vit. Som ska vara i mitten. Och sen vill jag ha brun. Som ska vara själva kexet. Så vi börjar med den bruna leran. Så här är första delen, så nu måste vi göra en till. Vad spännande att se hur den här kommer se ut sen. Ja, så nu har vi gjort två stycken bruna delar. Nu ska vi göra den vita delen, som ska vara i mitten. Den vita leran såg ut som ett ägg. Sådär, så då ska vi bara sätta ihop de här tre. Så det blir en glass. Åh, den blev jättefin. Det var nog min favoritglass som vi har gjort idag. Den ser jättesmaskig ut. Ja, visst gjorde den. Den var ju nästan som på bilden i alla fall. Vad ska vi göra för glass nu då? Vad vill du ha, Puckins? Jag vill ha en glass i en glasstrut. Okej, då tar vi den här. Jag vill ha mjuk glass. Okej, vilken färg vill du ha? Jag vill ha blå. Blå som blåbär. Och sen så vill jag ha orange som apelsin. Och grön som päron. Och då ska vi använda den här. Och då har Puckins valt den där formen. Då börjar vi med blåbärsglassen. Vi gör lite mer. Vad tokig den såg ut. Ja, det gjorde den. Vilken symbol vill du ha nu då, Puckins? Jag vill ha dem på prickarna. Okej. Och vilken färg vill du ha då? Jag vill ha den orangea apelsinglassen. Det ser ut som spaghetti. Men jag tycker om spaghetti. Vilken symbol vill du ha nu då? Vad ska den gröna få för något? En stjärna. Så nu måste vi sätta ihop det här till en glass. Vad spännande att se hur den ser ut. En riktigt tokig fantasiglass. Sådär, nu är glassen färdig. Vad tycker du då, Puckins? Åh, den blev jättefin. Men min favoritglass, det var den bruna glassen. Så nu har vi gjort klart glassar för idag. Och tack så mycket att ni har varit med och hjälpt oss.
så får vi leka en annan dag. Hej då!